Faderns och den helige Andes namn. Amen. Frid vare med er. Och med din ande. Kära bröder och systrar, kyrkan firar idag den helige Matteus, evangelisten. Och samtidigt ber vi här för den avlidne prästen, Fader Anthony, om Guds eviga vila och frid. Och det bästa sättet att hedra en avliden präst är att be om prästkallelse. Kyrkan behöver präster, och därför ber vi i denna mässa till minne av den avlidne prästen om nya präster till Kristi kyrka. Today we celebrate the evangelist Saint Matthew, so it's an occasion to pray especially for Father Anthony, that God may receive him in his glory, and that he will pray for us here on earth. And we pray especially for vocations to the priesthood, that God may send apostles to his church. Bröder och systrar, låt oss nu besinna oss och bekänna vår synd och skuld, så att vi rätt kan fira de heliga mysterierna. Jag bekänner inför Gud allsmäktig och er mina bröder och systrar, att jag har syndat i tankar och ord, gärningar och underlåtelse, genom min skuld, min egen stora skuld. Därför ber jag den saliga, alltid rena jungfru Maria, alla änglar och helgon, och er mina bröder och systrar, att be för mig till Herren vår Gud. Gud allsmäktig, förlåt oss våra synder i sin stora barmhärtighet och för oss till det eviga livet. Amen.
oss bedja. Fader i himlen, din outsägliga barmhärtighet kallade syndaren Matteus att bli din heliga apostel. Stärk oss med hans bön och föredöme, så att vi utan att tveka bryter upp när du kallar oss och håller fast vid dig i allt vad livet medför. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre och Gud, som med dig Fader och den heliga Ande lever och råder från evighet till evighet. Amen. Läsning ur Paulus brev till Efesierna. Jag uppmanar er, jag som är fånge från Herrens skull, att leva väldigt er kallelse, alltid ödmjuka och milda. Ha förkärlek, sträva efter att med friden som band bevara den andliga enheten, en enda kropp och en enda ande. Liksom ni en gång kallades till ett och samma hopp. En är Herren, en är tron, ett är dopet, en är Gud och allas fader. Han som står över allting, verkar genom allt och finns i allt. Var och en av oss har fått just den nåd som Kristus har velat ge honom. Så gjorde han några till apostlar, andra till profeter, till förkunnare eller till herdar och lärare. De ska göra de heliga mer fullkomliga och därigenom utföra sin tjänst och bygga upp Kristi kropp, tills vi alla kommer fram till enheten i tron och i kunskapen om Guds son, blir fullvuxna och når en mognad som svarar mot Kristi fullhet. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Responsorie sant. Deras ord går ut över hela jorden. Deras ord går ut över hela jorden. Himlarna förtäljer Guds ära och fästet förkunnar hans händers verk. Den ena dagen talar om det till den andra och den ena natten kungör det för den andra. Det är ej ett tal eller språk vars ljud inte hörs. De sträcker sig ut över hela jorden och deras ord går till världens ändar. Deras ord går ut över hela jorden. Läsning ur det heliga evangeliet enligt Matteus. Vid den tiden såg Jesus en man som hette Matteus sitta utanför tullhuset. Han sade till honom: "Följ mig." Och Matteus steg upp och följde honom. När Jesus sedan låg till bords i hans hus kom många tullindrivare och syndare dit och lade sig till bords tillsammans med honom och hans lärjungar. Fariseerna som såg det sade till lärjungarna: "Hur kan er mästare äta tillsammans med tullindrivare och syndare?" Han hörde det och sade: "Det är inte de friska som behöver läkare utan de sjuka. Gå och lär er vad som menas med orden: barmhärtighet vill jag se och inte offer."
Ty jag har inte kommit för att kalla rättfärdiga, utan syndare. Så lyder Herrens evangelium. Lovad vare du, Kristus. Kära bröder och systrar, vi behöver alla Guds frälsning och barmhärtighet. Vi är alla svaga, syndiga, bräckliga människor. Och Jesus kommer just för det, för att hjälpa oss att befrias från allt det som hindrar oss att leva som hans efterföljare, som hans lärjungar. Dagens evangelium påminner oss om det, att Jesus vill ge oss sin nåd och frälsning, och han vill att vi alltid ska ta emot den och ge den vidare. När vi firar en evangelist och en apostel som Matteus, så påminns vi också om att Jesus ständigt avskiljer vissa människor som ska stå till evangeliets tjänst helt och fullt. Matteus följde Jesus när han fick budet "följ mig". Och idag ber vi speciellt för en präst som också följde Jesus, fader Anton Peter. Och vi vet att Jesus i alla tider utväljer människor som ska viga sitt liv till honom. Prästämbetet, diakonämbetet, som ordenssyster och alla andra möjliga kallelser. Och kyrkan är beroende av att det alltid finns människor som säger ja när Jesus säger "följ mig". Vi är alla delaktiga i kyrkans mission, och vi kan alla på vårt sätt hjälpa till att sprida det glada budskapet. Barnen på dagis och i skolan, de vuxna på sina arbetsplatser och i samhället. Kyrkan lever ju eftersom alla lemmar ser att de behöver Guds nåd och frälsande kärlek, och att de får ge den vidare. Och därför är det så viktigt med trofasta präster som fader Antoni, som ställer sitt liv till förfogande för att hjälpa människor att se sin uppgift i världen, se hur vi kan ta emot Guds nåd och sprida den vidare. Så när vi hör dagens evangelium, så får vi komma ihåg att det är också vi som hör det där lilla ordet "följ mig". Följ mig, se på hela ditt liv som efterföljelse av Jesus. Jesus har kommit oss så nära. Han är med oss i sitt sakrament, i sitt ord, i sin kyrka. Men också i var och en av oss. Alla vi döpta bär Jesus med oss. Och därför är det så viktigt att vi också utstrålar något av Jesu kärlek och godhet. Speciellt i en situation som i det sekulära Sverige, där det är så få som tar sin kristna tro på allvar, blir det ännu viktigare att vi gemensamt vittnar om Jesus. Inte minst för att barnen och ungdomarna som växer upp ska ta till sig budskapet och förstå att också de är Jesu vänner, Jesu efterföljare. Att också de är viktiga för att kyrkan ska leva vidare. Så idag, när vi ber för den avlidne, så ber vi samtidigt att Gud ska fortsätta att kalla unga människor till prästämbetet. Vi skulle behöva fler från vårt land. Lyckligtvis kommer det präster från olika delar av världen. Här ser ni några av dem som har velat komma och tjäna Sverige. Ja. Jo, men vi är oerhört tacksamma för alla de präster som har kommit. Och i dagarna har vi också fått 2 präster från Sri Lanka som ska arbeta i Malmö. Från hela världen kommer det präster för att arbeta i Sverige. Men vi måste också få unga män i våra församlingar som säger ja när Jesus säger "följ mig". Unga flickor som säger ja
Tänk vad Mariasystrarna skulle bli glada om det kom ett gäng tjejer och sa, nu vill vi bli nunnor. Ja, allt är möjligt för den som tror. Och därför är det så viktigt att vi ber om kallelse. Och det är det bästa för att hedra en avliden präst. Att be att Jesus sänder kallelser till sin kyrka. Dear brothers and sisters, when we celebrate the Apostle Matthew, it's an occasion for us to ask the Lord to send vocations to his church. We pray especially today for Father Anthony Peter, who served the Lord so faithfully, that there will be other young men who also feel that they are called to be priests in the Church of Christ, to be priests, deacons, and perhaps even bishops, because I'm getting very old, and soon they have to find a successor also for me. And that young girls will really open up for a religious vocation. But all of us as baptized have the mission to spread the gospel, to spread the love and mercy of Jesus around us. So today we are reminded that we are all included in the mission of the church. Follow me, Jesus says to each one of us. And it's important to see how we, each one of us, can follow Jesus faithfully in our everyday life. So we thank God for the deceased priest, and we entrust him to the eternal mercy of God. And at the same time, we pray that the Lord will send people in order to follow Jesus in a totally devoted life, and that each one of us might see clearly that the Lord can use us for his kingdom, that all of us, from the youngest to the oldest, has his or her task in our holy church. So we pray and ask the Lord to help the church also in Sweden, so that we get more vocations from our own country. Priests have come here from all over the world to serve us. But now we also need to have young people who enter religious life, study for the priesthood. So that's our prayer today, when we remember the faithful priest, that there will be you and also equally faithful priest in the kingdom of God, also from our own country and from Södertälje. Now they say Södertälje is the new Jerusalem of Sweden. And then there must be also young people who serve the Lord in a total commitment to him. Amen. Amen. Vi 24/6.
blir välbehagligt inför Gud Fader allsmäktig. Må Herren ta emot offret i dina händer, till sitt namns pris och ära, till gagn för oss och för hela hans heliga kyrka. Herre, hör vår bön. Ta emot vårt offer till den helige Matteus minne och vänd blicken till din kyrka, som genom apostlarnas undervisning och förmedling har fått sin tro och sina sakrament från Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Herren vare med er. Och med din ande. Upplyft era hjärtan. Vi har upplyft den till Herren. Låt oss tacka och lova Herren vår Gud. Det är tillbörligt och rätt. Ja, sannoliken är det tillbörligt och rätt att vi tackar och lovar dig alltid och överallt, helige Fader, allsmäktige evige Gud, genom Jesus Kristus, vår Herre. Ty du har byggt din kyrka här i världen på apostlarnas grund. I alla tider skall hon vara ett tecken på din helighet och visa oss människor vägen till ditt rike. Därför vill vi ödmjukt sjunga din ära nu och alla dagar. Med änglarna prisar vi ditt namn, tillber och förkunnar utan ände. När han av fri vilja lät sig utlämnas till lidande, tog han brödet, tackade dig och bröt det, gav åt sina lärjungar och sade: tag och ät härav alla, ty detta är min kropp som blir utgiven för er. Likaså tog han efter måltiden kalken, tackade dig åter, gav åt sina lärjungar och sade: tag och drick härav alla, ty detta är mitt blods kalk, det nya och eviga förbundets blod, som blir utgjutet för er och för de många till syndernas förlåtelse. Gör detta till min åminnelse. Trosmysteriet, ditt död förkunnar vi, Herre, och din uppståndelse bekänner vi, till dess du återkommer i härlighet. Till åminnelse av hans död och uppståndelse tackar vi dig, Herre, och frambär åt dig livets bröd och frälsningens kalk, ty du har ansett oss värdiga att stå inför dig och göra tjänst inför dig.
Vi bönfaller dig ödmjukt och ber att vi som får del av Kristi kropp och blod må församlas till ett av den heliga Ande. Herre, kom ihåg din kyrka som är utbredd över hela jorden och fullkomna henne i kärleken tillsammans med vår påve Franciscus och vår biskop Anders och alla hennes vigda tjänare. Kom ihåg din tjänare, fader Antoni Peter, som du har kallat till dig från denna värld. Låt honom som vuxit samman med din son i en död som hans även förenas med honom i hans uppståndelse. Kom även ihåg våra bröder och systrar som insomnat i hoppet om uppståndelsen och alla som gått hädan inneslutna i din barmhärtighet. Låt dem träda fram inför ditt ansiktes ljus. Förbarma dig över oss alla och låt oss få del i det eviga livet med den saliga jungfrun, Guds moder Maria, den salige Josef, hennes brudgum, dina saliga apostlar, den apostel Matteus och alla de heliga som sedan världens början levt till ditt behag, så att vi med dem kan lovsjunga och förhärliga dig genom Jesus Kristus, din son. Genom honom och med honom och i honom tillkommer dig, Gud Fader allsmäktig, i den helige Andes enhet, all ära och härlighet i alla evigheters evighet. Amen. På frälsarens befallning och vägledd av hans gudomliga undervisning vågar vi säga: Fader vår, som är i himmelen, helgat varde ditt namn. Tillkommer ditt rike, ske din vilja, så som i himmelen, så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ja, fräls oss, Herre, från allt ont och ge oss frid i våra dagar, så att vi genom din barmhärtighet alltid går fria från synd och är trygga i all oro och förvirring, medan vi lever i hoppet om saligheten och väntar på vår frälsares, Jesu Kristi återkomst. Vilket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Herre Jesus Kristus, du som sade till dina apostlar: frid lämnar jag efter mig åt er, min frid ger jag er. Se inte till våra synder, utan till din kyrkas trohet, och ge henne frid och enhet efter din vilja, du som lever och råder i evigheters evighet. Amen. Herrens frid var alltid med er. Och med din ande. Ge varandra ett tecken på försoning och frid. Vi går i seger,
Se Guds lam, som borttager världens synder. Saliga de som blivit kallade till Lammets måltid. Herre, jag är inte värdig att du går in under mitt tak, men säg bara ett ord, så blir min själ hela.
Låt oss bedja. Herre, med glädje har vi suttit vid ditt bord och likt den helige Matteus fått ta emot Kristus som gäst i vårt hus. Ge oss alltid det bröd som är din son, han som inte har kommit för att kalla rättfärdiga, utan syndare till frälsningen. Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Jag vill tacka biskop Anders att han kom hit i också Manuels namn. Vi tackar dig, biskopen. Vi också ber för dig hela tiden att Gud ska ge dig många år för att kunna också leda detta stift. Och att vi växer i tro, hopp och kärlek med också dina förböner som du alltid kommer ihåg oss med. Och jag vill också tacka fader Krikor Shahinian och fader Jose att de är här med oss, med diakon Tony som vill stödja er för tröst åt Manuel. Och jag vill tacka er allihopa, speciellt också Katalina och kören, att ni har varit här för att stödja Manuel i sorgen. Efter sorg som bortom graven finns glädje. Det är alltid, vi firar glädje, lyckan, vi firar vår måltid i himmelen redan vi börjar här. Ja, så det är det som ger oss hopp. Så ni är alla välkomna efteråt till församlingssal, till Mariasalen, för att fortsätta vårt träff, ja, med en kopp kaffe och bullar. Herren vare med dig. Och med din ande. Lovat vare Herrens namn. Och nu och till evig tid.
Vår hjälp är i Herrens namn. Han som har skapat himmel och jord. Välsigne Gud allsmäktig, Fadern, Sonen och den heliga Ande. Amen. Mässan är slut. Gå i frid. Gud, vi tackar dig. 2016